Vad roligt! Hej, hej, hej! Otiliana heter jag, har hand om Demokrativeckan som är del av Demokratiåret. En satsning som Skellefteå kommun gör. Det här är dag 2 och vi har nu en paneldebatt i maktens korridorer med kvinnliga politiker här i Skellefteå, vilket ska bli väldigt, väldigt intressant att lyssna till. Jag vill tipsa om att imorgon så är en föreläsning här på Nordanå teatern klockan 13 som handlar om nationalpopulism. Det kommer också att vara ett story-sharing-café på Bilda med Skelleftebygdens berättarförening. På kvällen komedi utan gränser på Mullberget. Och sen har vi mycket mer, bland annat på söndag så ger Matilda Kjellmor en föreställning här på Nordanå som heter Kvinnorkan klockan 15.00 på söndag. Allt detta är fritt inträde. Så kom. Men ni kan också se här live. Så, Malin Rönnblom, hon är då forskare vid Karlstads universitet och fokuserar bland annat på jämställdhetspolitik. Hon har mycket gedigen erfarenhet. Så med det sagt tackar jag för mig och lämnar över till Malin. Tack så mycket, Otiliana, och tack för inbjudan att jag fick moderera det här panelsamtalet under Demokrativeckan i Skellefteå. Och när jag förberedde det här så kändes det som att det ändå var lite tråkigt på något vis. Att de gamla vanliga frågorna kring kvinnors villkor i politiken som jag har sysslat med sedan jag skrev min avhandling på 90-talet fortfarande verkar vara allt för relevanta. Men det kommer ju nya generationer och vi behöver också fylla på kunskap och ha de här samtalen. Inte minst utifrån det MeToo-upprop som kom från kvinnor i politiken i maktens korridorer så har vi förstått att det fortfarande finns ett antal utmaningar och problem som har med kön att göra när det gäller politik och politiskt arbete. Så då har vi samlat en panel här med kvinnor aktiva i kommunpolitiken i Skellefteå. Och vi kommer att börja med en kort presentationsrunda. Så jag tänkte, Mikaela, kan du börja? Tack, gärna. Mikaela Lövenhög heter jag och jag företräder Moderaterna i Skellefteå. Jag är ordförande för Moderaterna i stan och dessutom är jag viceordförande för vår bygg- och miljönämnd. Sitter i kommunfullmäktige och har lite andra små uppdrag här i kommunen. Och jag har varit aktiv hela mitt vuxna liv. Och jag är 34 idag, så då får ni räkna själva. Tack. Och då fortsätter vi med Maria. Ja, tack så mycket. Maria Bernsson heter jag och företräder då Centerpartiet. Jag träder in egentligen istället för vår gruppledare Carina Sundbom. Jag har varit aktiv i 11 år tror jag det är nu. Just idag så sitter jag i kommunstyrelsen och i fullmäktige och lite andra uppdrag. Och så är jag ordförande i Skellefteavdelningen för Centerpartiet. Tack så mycket. Och då går vi vidare till Felicia. Ja, tack så mycket. Felicia Lundmark heter jag och jag är i dagsläget ordförande för bygg- och miljönämnden. Och det har jag varit sedan november 2020. Innan dess så var jag gymnasienämndens ordförande. Från 1 januari 2019 då. Och innan det satt jag i gymnasienämnden och dess arbetsutskott. Så 6,5 år har jag varit förtroendevald. Och jag har kanske varit aktiv inom partiet. Jag ska säga det, socialdemokrater är jag också. Så då har jag kanske varit aktiv i typ 7-8 år ungefär. Tack. Agneta. Ja, hej. Agneta Hansson heter jag, aktiv i Vänsterpartiet. Gick med i partiet på 70-talet som medlem och har varit aktiv här i Skellefteå sedan början på 90-talet på olika uppdrag. Just nu är jag kommunstyrelsens andre vice ordförande och gruppledare för Vänsterpartiet. Tack. Tack så mycket. Och till sist så har vi Kristina som också får göra en kort presentation. Välkommen. Det är bara att prata.
Ja, hej. Kristina Soldan heter jag och är gruppledare för Liberalerna. Jag kom lite sen för jag har lektioner så jag måste färdas mellan. Så jag ber så mycket om ursäkt. Misstämde med tiden där lite grann. Men jag är som sagt gruppledare sedan val 2018. Innan det så hade jag inte varit så där jättepolitiskt engagerad på det sättet. Jag har varit engagerad men inte aktivt så att säga. För att jag har satsat mer på mitt yrke som lärare och mammarollen väldigt mycket. Så jag har varit engagerad i olika föreningar och så som hör till. Förutom att jag är gruppledare för Liberalerna så är jag vice ordförande för Liberala kvinnor i Västerbotten. Har varit ordförande också men jag lämnade stafettpinnen till en kollega. Och förutom att jag är politiker så är jag också lärare. Just nu matematiklärare på Anderstorps gymnasiet. Tack. Tack så mycket. Och jag har bett panelen då att vi ska börja med att dela lite erfarenheter. Och ibland så kan det ju vara så här att man tänker ja, det blir enskilda händelser och hur intressant det där är. Vi kanske vill prata mer om principer eller strukturer eller så. Men jag tycker att MeToo-uppropen också visade att det finns en styrka i många berättelser och att man faktiskt kan lära sig någonting av hur motståndet ser ut genom att dela berättelser med varandra för att sen föra samman det till kanske en lite mer komplex analys. Så att jag har bett alla att dela en erfarenhet som har stannat kvar när det gäller arbetssituation och villkor som ni då ser som är kopplade till att ni just är kvinnor och politiker. En egen erfarenhet eller någonting som ni har fått berättat. Agneta, har du lust att börja? Det kan jag göra. Det kan jag göra, absolut. Det jag allra först kommer att tänka på när du säger så här, det är när jag blev invald i kommunfullmäktige här i Skellefteå. Så min dåvarande chef kom in på mitt kontor och sa, nu kan du ju gå ner i arbetstid för att du kommer ju få en riksdagslön. Nej, men vänta lite. Hur tänkte du nu? Jag får ersättning för bevistat sammanträde och jag får ersättning för förlorad arbetsinkomst. Jag får inget annat. Men det är ju liksom en vanlig missuppfattning i alla fall på 90-talet. Jag vet inte om den lever kvar. Men sen har jag väl som så många andra stött på att människor har klappat mig på axeln och sagt att det är trevligt med lite kvinnlig färgring i politiken. Det är inte helt ovanligt. Det är inte så vanligt idag, men långt fram på 90-talet förekom det. Men jag har ju också mött andra delar. Jag blev senast för 14 dagar sedan uppringd av en man aktiv i ett annat politiskt parti här i Skellefteå som tackade mig för att jag hade varit så välkomnande mot honom. För han hade inte känt sig välkommen av sitt eget parti utan hade upplevt att jag var den som välkomnade honom in i politik. Så det finns många sidor av samma sak. Tack. Tack. Felicia. Ja, jag tyckte den här frågan var väldigt, den var ganska svår om man ska titta på egna erfarenheter. För vi kan ju ha massor med egna erfarenheter, kanske internpolitiskt eller så. Men en specifik händelse som i min roll som ordförande, det var efter att jag hade varit på ett möte och sen får jag ett väldigt långt och utförligt mejl om hur jag hade kunnat göra det här mötet på ett bättre sätt. Nu har jag aldrig befunnit mig i en mans kropp, men med min gissning är att en man inte hade fått det mejlet. Sen finns det ju andra liksom lite större strukturella bekymmer som jag har funderat på. Vi har tagit talartid i kommunfullmäktige. Nu tror jag inte vi gör det längre, men förut har vi gjort det. Och det var ju överhängande män som talade. Då hade vi också fler män som var ordföranden. Nu har vi, och det det är flest eller mest kanske ordföringar som är upp i talarstolen eller många ordföringar som är upp. Nu har vi några fler kvinnor så att jag hoppas och tror att den tiden ser annorlunda ut nu. Ja, lite så. Fint, tack. Maria. Ja, jag måste säga att jag har aldrig haft något sånt där
direkt påhopp eller så, så att jag har varit kvinna och politiker, utan i vårt parti i alla fall så har det nog varit ganska jämställt länge så. Men i övrigt så tänker jag det att som kvinna, jag jobbar också som lärare, och då har det ju varit ganska svårt när man ska ta ledigt för politiska uppdrag. Jag är ju inte heltidspolitiker utan fritidspolitiker. Och då blir det lite sådär att man ska göra jobbet innan, man ska göra ett jättebra jobb på plats och göra jobb efteråt. Och dessutom så ska man ju göra lite jobb hemma också med barn och hushåll och sådär. Så det har varit lite svårt att få allting att gå runt. Och så kan jag då säga att jag kan störa mig på de här som då säger, men du är ju så intresserad, eller du brinner ju för det här. Ja, det vet jag inte om jag gör, men jag tycker att det är viktigt, uppgiften vi har som politiker. Och det är viktigt att vi är både män och kvinnor med. Stanna där. Tack. Mikaela. Ja, jag har nog inte heller fått ett direkt påhopp som politiker och kvinna kopplat till att jag är politiker. Däremot i min offentliga roll som politiker, eftersom att jag i den här stan åtminstone är en ganska offentlig person, så har jag blivit kontaktad av anonyma män som har yttrat sig mycket olämpligt, sexuella trakasserier via mejl, handskrivna brev och även telefon. Det har förekommit och det tror jag händer kvinnor i alla offentliga sammanhang, inte bara kvinnliga politiker. Om man ska ta ett problem som jag som kvinna och politiker upplever däremot, det är förväntan att man som kvinnlig politiker ska vara ansluten till kvinnoförbund inom sitt eget parti och vara intresserad av den organisationen och de frågorna som tyvärr oftast kvinnoförbund i politiken driver. Man kan kalla det typiska kvinnofrågor. Någonting som jag tar aktivt avstånd ifrån inom Moderaterna i alla fall är aktiv icke-medlem i vårt kvinnoförbund, för jag tycker sånt är strunt. Okej, okay. Ja, tack. Och Kristina. Ja, tack så mycket för ordet. Ja, jag vet inte vart jag ska börja egentligen. Det är ju inte bara som politiker utan även som kvinna. Det är kanske för att jag vill inte kalla mig för speciell. För det. Men jag har ju en annan bakgrund. Jag kommer från Rumänien. Jag har bott här i 32 år. Och det är klart att man får ju antydningar till språket framförallt. Men då brukar jag säga, ja men det här är jag, det är min identitet. Om jag inte får bryta lite grann, om jag ska prata rent perfekt svenska, så kanske man glömmer bort var man kommer ifrån. Så det kan jag bjuda på lite brytning. Kanske inte alls så farligt, jag vet inte. Jag har slutat att höra det för länge sedan själv och min familj naturligtvis. Så jag kanske bryter på någon typ av skelleftemål, rumänska skelleftemål. Men det är klart att på hopp har jag fått. Jag har blivit kallad för östadskvinna. Ja, men så här kan vi inte göra. Vi är inte i Rumänien. Kommunist har jag också blivit kallad för, Hitler, Mussolini har jag blivit kallad för. Och det är inte dit jag strävar. Och det är klart att de här rollerna går in till varandra, att ha en invandrarbakgrund och att vara kvinna kanske. Så det blandas som ihop. Men som en liten chock för mig, det har varit att jag hann med kanske första kommunfullmäktige, kommer hem, jag var ganska nöjd med min insats. Och så tänkte jag, ja men nu gör vi kväll och tittar lite grann på tv. Jag tror det var nyheterna till och med, så hör man boom i fönsterruta, rått ägg. Vilket jag också naturligtvis har tagit upp, och det kom ju nästa chock. Det blev ju väldigt så här tysta. Det var som att ingen brydde sig. Ja men herregud, det kan ju bli värre. Så man har inte gjort någonting utav det. Det kanske inte var någon sånt jättegrej, men jag tycker att både små grejer och stora grejer måste man sätta stopp för. Så andra sammanhang som jag upplever väldigt starkt att jag är kvinna, det är när jag försöker faktiskt lyfta upp
saker som till exempel, ja men det borde ju vara lite fler kvinnor i det här eller det här området eller sammanhanget, och då brukar man som höra, ja men jag blir så less på det här tjafset. Nej, jag blir inte less. Det är 2021, men det är fortfarande, vi har fortfarande jättemycket att jobba med jämställdhets- och frågor och med demokrati. Så det var bara en liten del. Mm. Jag kan fortsätta hur länge som helst. Jag förstår. Tack. Mm. Mm. Tack så mycket. Om man ska försöka dra ihop det här då. Jag tänker på, Mikaela, du säger ju ena sidan att de här erfarenheterna finns ju här av trakasserier och kränkningar som... för att du är kvinna och offentlig person. Och samtidigt så tänker jag, det jag också hör är att kvinnoförbundsstrategin är inte din strategi. Hur tänker du kring, ja men vad, kan man säga något mer generellt om problemen och hur du tänker att de ska bemötas? Ja, som moderat och därmed en form av liberalkonservativ politiker i det här forumet då, så är det ju inte så förvånande då att jag gärna hellre pratar om individer än om kön. Självklart så kommer kön med roller idag, samhällsstrukturer som vi både är medvetna och icke-medvetna om. Och det är en större fråga. Men rent politiskt, jag tycker att som politiker, när man går in i en roll som politiker, speciellt i en kommun, då är man ju intresserad av att samhället, närsamhället, ska bli så bra som det bara kan. Och ett samhälle som är så bra som det bara kan, där spelar det ju ingen roll om du är man eller kvinna. För allt ska vara bra för alla. För alla individer. Vi ska göra så bra som möjligt för individen. Och det är väl kanske det dilemma jag kan känna som politiker. Att å ena sidan så finns det saker som är segmenterat kopplat till våra kön. Å andra sidan så borde det ju inte vara så. Mm. Vilket håll ska vi sträva åt i vår politiska gärning? Jag är inte dum. Jag upplever också att det finns trakasserier och ojämställdhet kopplat till kön. Det går inte att blunda för. Det finns där, vare sig man tycker så eller inte. Det finns där, det går inte att komma ifrån. Men då är frågan, vad ska vi göra? Hur ska vi jobba framåt? Mm. Ska vi trampa där vi står och jobba utifrån faktumet att vi är olika och att vi behandlas olika? Eller ska vi försöka slänga det bakom oss och jobba framåt där vi alla är lika? Mm. Ja, jag tänker, ja, men jag vill gärna liksom ha ett samtal själv, känner jag. Men det är inte jag som ska ha ett samtal, det är ni som ska ha ett samtal. Men det är ju, du pekar ju på ett väldigt intressant dilemma mellan det man erfar och det man ser och det man vill, så att säga. Och ibland, jag tycker också att jag hör det lite, om jag tänker på Kristina, din erfarenhet av att vi pratar så mycket om det här. Ska vi prata om jämställdhet nu igen? Ska vi prata om kvinnor nu igen? Och när man pratar om kvinnor så gör man ju kvinnor, så att säga. Alltså då blir ju kvinnor särskilda genom att vi pratar om kvinnor. Å andra sidan finns det ju mycket vi inte då ser om vi inte pratar om det. Utan, alltså det här är ju någonting som man ibland kallar för det feministiska dilemmat helt enkelt. Att benämna någonting som ett problem gör ju också problemet. Fast man inte benämner det, hur ska man kunna göra någonting åt det? Jag tänker, Felicia, hur tänker du kring, vad är det för problem så att säga? Och hur tänker du kring att det ska adresseras i politiken? Jag och Mikaela har ju olika uppfattningar här. Jag och Mikaela har redan diskuterat det här någon gång tidigare vid någon lunch. Jag är aktiv i S-kvinnor då, som är Socialdemokraternas kvinnoorganisation, en sidoorganisation till Socialdemokraterna. Och jag tror att det är lite som med Pride-festivaler. Liksom. Vi behöver ju det fram tills liksom, vi inte behöver det längre. Mm. Och det tror jag också med de olika kvinnoförbunden. Att vi behöver samla oss, få känna oss trygga i forum som är separatistiska. Nu tar vi också männen välkomna på våra möten. Det är inte så många män hittills i Skellefteå som har dykt upp på våra möten, men de är välkomna. Där vi kan fritt prata om erfarenheter och ja, typiska kvinnofrågor då, om vi säger så. Och även liksom, hur ska vi få in det i våra vardagliga, ja men bygg- och miljönämnd, eller någon kanske har något annat uppdrag, eller ska vi lyfta någon motion till partiet, liksom vara den här blåslampan. Så. Och det tror jag än behövs för att få fram kvinnors
rättigheter, för vi är ju inte där än, som du inledde dagen med eller eftermiddagen med. Men blir det då en fråga om representation primärt? Alltså är det liksom bristen på kvinnor eller för få kvinnor eller för många män kan man ju säga också om man vill. Eller vad är det liksom för problem som då ska lösas? Jag tänker att kvinnor behövs ju i liksom de olika maktens korridorer. Det kan ju vara ett styrelserum i ett bolag eller det kan vara ett politiskt sammanhang. Finns vi inte där så görs vi ju inte hörda heller. Så lite som jag också sa, att jag har ju aldrig varit man, så att jag vet ju inte hur det är att vara man. Och alltså män kan också driva den här typen av frågor, men de har heller aldrig befunnit sig i en kvinnokropp. Så. Och det är ju alla möjliga typer av frågor som behöver lyftas. Perspektiv. Mikaela? Ja, det är klart att kvinnor behövs, men det är ju det som för mig blir så märkligt när vi bara står här och konstaterar det. Alltså, människor behövs. Jag behövs. Alltså, jag behövs. Sen råkar jag vara kvinna. Och det känns helt befängt att vi faktum segmenterar att halva befolkningen ska på något vis curlas och särbehandlas i det politiska forumet. Som sagt, det är tyvärr många kvinnor som upplever ojämställda former när det kommer till det politiska rummet och det politiska deltagandet. Men att segmentera fast det faktumet i kvinnoförbund, det är för mig ett sätt att egentligen sinka utvecklingen. Vi behöver ju människor som vill utveckla politiken och göra bra saker för politiken. Och då, jag köper inte riktigt argumentet att vi gör så olika gärningar som kvinnor och män. Utan om, i alla fall om vi går till den lokala nivån, om ni tittar på vad vi uträttar här i Skellefteå, då tycker jag det är ringa relevant att vi är kvinnor och män. Jag ska släppa in Agneta snack och sen Maria. Men jag vill bara kommentera att jag tycker att det här är också otroligt viktigt. Det ni gör nu, det är det här som är ett politiskt samtal. Alltså att det faktiskt finns olika politiska positioner även i frågan om både hur vi ser på problem och hur vi vill liksom lösa dem. Och mycket kan jag ju känna generellt med politik att de här ideologiska skiljelinjerna kanske inte alltid kommer fram på det här sättet. Agneta, du har ju väl kanske längst erfarenhet här i rummet. Vad säger du? Du kanske har längst erfarenhet här i rummet. Om jag gissar ålder här så tänker jag att du har varit med längst. Ja. Jag kan ju vara mamma till några av personerna på scenen. Så att utifrån det har jag kanske lång erfarenhet. Men jag tänker mig tillbaka till... Nu tillhör jag ett parti som inte har något kvinnoförbund. Vi har valt att jobba tillsammans. Och alla frågor är människofrågor. Man kan se dem ur ett feministiskt perspektiv och man kan se dem ur ett maskulint. Det som jag var med om att starta här i Skellefteå, det var... Vi var ett flertal kvinnor som satt i kommunfullmäktige och vi har ganska många år haft ganska jämn fördelning män och kvinnor i Skellefteå. Men vi kunde ju konstatera att det var männen som tog plats. Alldeles oavsett om de hade något vettigt att säga eller inte, så var de jättebra på att gå upp och stötta varandra och upprepa det föregående man redan hade sagt. Och vi stod ofta utanför sammanträdesrummet och beklagade oss över hur trist det var att lyssna på deras som bara rapade upp samma sak. Så vi bestämde oss för att vi skulle träffas bara vi kvinnor, enbart kvinnor, oavsett partitillhörighet. Och det föll ganska väl ut till att börja med, för att alla kom inte, det kanske jag ska säga. Det var ett tiotal kvinnor som kom och vi är ju 65 ledamöter i fullmäktige. Men bland dessa 10 kvinnor från samtliga partier som det var representerade i fullmäktige så kunde vi liksom dela med oss av våra erfarenheter. Lyfta varandra, peppa varandra, stötta varandra. Och utifrån det arbetet såg jag ju att kvinnors aktivitet i talarstolen ökade. Och det var ju helt fantastiskt. Så att det är ju någonting jag bär med mig. Nu har vi ju inte de träffarna. De rann ut i sanden redan på slutet av 90-talet. Men
det kändes bra att vi kunde vara den gruppen som stöttade varandra. För det var inte alltid man fann det stödet i sitt eget parti. Så det tänker jag mig, det var jätteviktigt. Och jag skulle önska att det fanns ett sånt fora nu också. För att det skulle kunna påverka samtalsklimatet om inte annat. Men vi får väl se. Framtiden ger oss väldiga möjligheter. Mm, tack. Maria. Ja, men om jag går tillbaka till om det behövs kvinnor i politiken så tror jag absolut att det gör det. Jag tror att det behövs människor från olika samhällsgrupper och olika könsidentiteter i alla partier. Att man får en bra mix, det tror jag är viktigt. Sen tror jag att vi kan göra skillnad. Men det måste hända ända ner på golvet. Det vi står och talar om i talarstolen är ju som en sak. Men sen ska det ut på förvaltningarna och det ska hända liksom på arbetsplatserna. Det är där det ska bli jämställt. Och det är det inte idag. Verkligen inte. Och jag kan tycka när jag hittar på någonting nytt som kommer eller bygger ett nytt hus eller gör någon ny väg eller cykelväg, så ska man tänka på alla som ska färdas där. Jag kan bara berätta när vi på, ja det var väl kanske slutet 90-talet eller början 2000-talet, fick datorer till skolorna. Jag jobbar också som lärare. Då var ju allting mainstream. Man fick en dator och man fick en mus. Och båda två var ju utarbetade efter män. Och mäns storlek på händer. Så vi är ju många kvinnor idag som har liksom problem med högerarmen. För att man har klickat på en alldeles för stor mus till den där datorn. Och sådana saker är jätteviktigt att vi tittar på. Och då har vi ju fått med att vi ska jämställt säkra alla beslut. Och det står ju som att det är gjort det. Men jag tror ändå inte riktigt att man går ner till golvet och frågar vad är det egentligen ni behöver. Så det är viktigt, tänker jag, att man frågar på arbetsplatserna vad som behövs. Det finns ju, i forskningen brukar man säga att det finns tre olika typer av argument för kvinnors politiska deltagande. Rättvisa, resurs och intresse. Alltså att det är en rättvisefråga att alla liksom ska få vara politiker och bli representerade också. Och att, eller att det är någon slags resurs- eller erfarenhetsfråga. Att man kommer med andra erfarenheter- lite som du är inne på, tänker jag. Och den tredje typen av argument är då- att man menar att kvinnor och män- till en viss del också har olika intressen. Alltså att det finns en politisk dimension. Och här tror jag att olika personer- och politiska partier också fördelar sig lite olika. Men det jag skulle vilja fråga om är ju hur- finns det liksom- Jag har gått in på den här frågan med en baktanke. För jag tror också att det ibland blir så att kvinnor måste bidra med någonting extra för att få vara politiker. För att den här frågan, behövs kvinnor i politiken, är på något sätt att men om kvinnor är där så ska vi vara lite extra. Då ska det vara någonting mer. Annars kan vi ha en vanlig politiker, om ni förstår vad jag menar. Och då undrar jag, är det någonting som ni kan känna igen i det här samtalet, att ni måste leverera lite mer. Ni måste göra lite skillnad för att liksom få vara politiker. Felicia, vad säger du? Jag har också funderat på den sen vi har haft våra mejlkontakter inför den här dagen. Jag har också funderat mycket kring att jag är nog lite rädd för att göra snedsteg. Och att jag kanske är lättare då få lämna mitt uppdrag än om jag hade varit man. Men också som du säger att jag nog omedvetet alltid har kanske en extra liten press på mig själv. Jag är ju också ung. Jag tänker också att det är en faktor. Jag var 25 när jag klev på som gymnasienämndens ordförande. Nu är jag 28. Så det har jag ju också med mig hela tiden. Att jag är ung. Jag är en ung kvinna, ung tjej. Jag har också ett hem att ta hand om och mitt barn att ta hand om och hämta på förskola. Men politiken ställer ju så många andra krav. Vi ska ju kunna nås på kvällstid, vi ska kunna dyka upp på möten när som helst. Vi ska kunna ställas till svars för på Coop när man handlar med sin son.
och han förstår ingenting. Så det är liksom, ja, det är ju speciellt, och jag har verkligen tänkt på det nu. Mm. För jag tänker att jag gör det mycket omedvetet och reflekterar inte så mycket över det. Men kommer nog börja mer nu. Mm. Mm. Maria viftade. Ja. Ja, men när man tittar på media och hur de skriver om politiker har gjort över tid, så är det ju ett mycket större fokus om någon kvinna gör ett misstag än om en man gör ett misstag. Så tycker jag det har varit. Och det tror jag finns med oss, även om vi inte egentligen vill det. Så finns det där ändå. Vi kan bara se hur det ser ut i världen, och att vi faktiskt haft en president långt västerut som har kunnat ljuga flera gånger per dag och ändå bli trodd och respekterad över världen av många, många människor. Och det tror jag skulle vara väldigt, väldigt svårt för en kvinna att kunna göra. Så det känns nog mer viktigt kanske för kvinnor att man gör ett bra uppdrag. Sen kan jag tycka att många, många kvinnor gör ett bättre uppdrag också faktiskt. Kristina, jag tänker lite i din första berättelse om vad som har hänt, några saker som har hänt dig, till exempel ägget på fönstret, så tänker jag att du också kanske har erfarit det här, att du känner att du måste, eller jag tror att du redan sa det, att du måste på något sätt prestera lite bättre. Eller är det så det känns? Ja, men naturligtvis. Och förutom det så tänker jag, jag vill ju komplettera Maria. Det stämmer väldigt bra det hon sa. Jag upplever också att media och omgivningen i stort, när de ska beskriva oss, det ofta så är det inte för att man har gjort någonting bra eller sagt någonting bra. Det blir ungefär, ja men lilla gumman, du har gjort så gott du kunde ungefär. Utan det förväntas av oss någonstans att vi ska också vara väldigt dekorativa. Så man kan ju bli kritiserad på hur, vilka gester man har gjort, eller vilka kläder, eller smink, osmink och så vidare. Vilket jag tycker att det hör inte till, liksom. Eller frisyr eller så. Men jag tänkte också, det är ju faktiskt en av mina starkaste anledningar till att jag har börjat bli aktiv politiskt. Jag har blivit så less på att bli klappat på huvudet, till exempel, ja, men när man ifrågasatte, som Maria sa, om det här med till exempel ojämställda löner. Ja, men ungefär, lilla gumman, du pratar inte så bra svenska, men om 20 år så kanske vi kan prata om löneförhöjning, har man hört av sin chef. Eller ja, men lite sådana antydningar, va? Eller det är rent inte acceptabelt. Eller har man sökt någon karriärtjänst och fått offentligt faktiskt sagt, det är länge, länge sedan nu, men ändå så tycker jag att det är bra att lyfta upp. Att ja, du är den bästa, så, du har bästa kompetenserna som krävs för den uppgiften i den här verksamheten. Det var en fabrik. Men du får tyvärr inte jobbet för att du är kvinna. Och jag kan ju avslöja, jag är ganska impulsiv som de flesta som känner mig vet. Så ibland kan det ju komma lite grodor också ur mun. Men just den gången, jag kände bara att jag fylldes av obehag och ilska. Och så sa jag så här bara till personalchefen då, det är många, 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 många år sedan. Jag sa, men om det är det enda som fattas mig, då kan jag nu slänga mig i bilen, fara på erotiska, köpa en massagestav och hänga i byxorna. Ursäkta att jag säger det, men jag var så arg. Om det hängde på vad jag hade mellan benen, liksom. Mm. Mm. Så kände jag, och det är som sagt en av de starkaste anledningarna till att jag har blivit aktiv politiker. Vi är ju alla, jag kan ju lite grann hålla med dig, vi är alla människor. Och som jag sa, jag är ju vice ordförande för Liberala kvinnor, som är kvinnoförbund och bonden partiet Liberalerna. I Västerbotten är jag, som sagt. Och det skiljer sig faktiskt från de andra kvinnoförbunden. För just vår liberala kvinnoförbund tar inte hänsyn om könet. Utan vi är både män och kvinnor som är
aktiva i förbundet, medlemmar, och vi jobbar för jämställdhet och för de här feministiska frågorna. Det är ju alltså inte vad du har för kön, utan det är ju själva ideologin som vi kämpar för. Och jag kan avsluta, vi har väldigt många och bra förebilder, inte minst från Västerbotten av att jobba. Vi har Ulla Åring i Umeå som har varit både riksdagsledamot och så vidare, och Maria Brömster. Men vi har ju en som jag måste ju bara läsa upp en citat. Det måste finnas kvinnor, modiga och behjärtade nog, som vågar stå för en mening, även om den inte är så populär. Men som kanske är ämnad att prägla en kommande tid. Jag tror att alla vet vem som har sagt det. Om inte alla vet så är Elisabeth Tam. Och jag vill ju fortsätta i de spåren. Vi behövs allihopa, tycker jag. Tack. Tack. Jag tänker, Agneta, mycket av det vi liksom får höra nu är ju sånt som man tänkte, ja, var inte det där på 70-80-talet? Och du som har ett längre perspektiv, Mikaela har ju också lång tid i politiken. Alltså hur, jag tror att det ofta finns en föreställning om att det blir ju bättre. Men när jag hör på er så vet det tusan, har det blivit bättre eller? Vad säger du? Nej, alltså ibland funderar jag verkligen på om det går tillbaka. För att jag kan ju ändå tycka att jag hade ett större rörelsefrihet på 70-80-talet än vad jag har idag. Och jag möter mer härskartekniker idag än vad jag mötte för 10 år sedan. Och det tycker jag är beklämmande att det ska vara på det viset. Och samtidigt så jobbar vi ju i alla fall i mitt parti väldigt mycket med att synliggöra de här härskarteknikerna. Att lära oss att känna igen dem. Att träna oss att inte använda dem mot andra människor. För att det är inte enbart kvinnor som är utsatta för härskartekniker, men det är oftast kvinnor som får känna av det. Och något som är väldigt tydligt är just det här med osynliggörande. Och jag tror inte att det är någon av oss som står här uppe idag som inte har upplevt att vi har haft ett anförande, vi har lagt ett förslag eller vi har lagt ett inlägg i en debatt. Och det möter liksom en form av kompakt tystnad. Och så efter någon stund så är det en person som begär ordet, oftast man då, och säger ungefär samma sak. Och detta bejublas och påhejas, och det kommer 5 stycken till och bejakar det som precis blev sagt. Och man vill egentligen bara ställa sig upp och skrika, ja men jag sa ju det! Fattar ni inte? Eller är det min dialekt eller vad är det? Och det tycker jag är fruktansvärt. Jag menar, min politiska karriär här i Skellefteå, den kunde ha tagit slut efter 3 månader. Jag var nyvald ledamot i socialnämnden. De första 3 sammanträdena så var det en man som skrattade varje gång jag sa något. Han skrattade på ett obehagligt sätt. Och jag blev väldigt illa till mods. Jag blev liksom så att jag stammade och kände mig väldigt osäker. Och de av er som känner till någonting om socialnämndens område vet att man rör sig med tonvis av förkortningar på 3 bokstäver. Det är ungefär som polisen. De älskar också förkortningar på 3 bokstäver. Och jag frågade ju väldigt ofta de där första månaderna vad det där betydde. Och när jag hade genomlidit mitt 3:e sammanträde i mars månad så tänkte jag, när det blev dags för det 4:e i april, att skrattar den här mannen lika hysteriskt åt mig varje gång jag öppnar munnen, då kommer jag aldrig mer att gå hit. Då ska jag sluta. Jag ska inte vara politiskt aktiv. För jag står inte ut med det obehaget som det medförde. Den mannen var inte närvarande vid det sammanträdet, så att jag slapp de skratten. Och jag satt i socialnämnden i närmare 20 år innan jag slutade uppdraget där. Men det är liksom, ser på marginalen också ibland, om man
får människor att stanna kvar. För det handlar just om hur bemöter vi nya människor, alldeles oavsett partitillhörighet. Hur får vi folk att känna sig välkomna? Hur får vi människor att uppleva att jag gör skillnad där jag befinner mig just nu? Att jag är här för att jag vill göra skillnad, och låt mig det också göra det. Så att jag tror att kunskap om härskartekniker, det är liksom egentligen det grundläggande. Det skulle man ha för alla nyvalda ledamöter, och kanske lite med jämna mellanrum också för att påminna sig själv och andra. Mm, tack. Maria och sen Mikaela. Ja, men jag är ju uppvuxen också på 70-talet där det var ganska fritt och man kämpade för jämställdheten. Det var polaren och pyret, det var rött eller blått. Ganska bra. Man kunde ärva varandras kläder. Så är det definitivt inte nu. Och jag minns så väl när det där började komma. Och vi jobbade med det inom skolan, att eleverna fick gå ut och titta. Och vad är det man köper till små barn och hur ser kläderna ut? Och det visar sig ju att det inte bara är olika färg på dem, utan för säkerhets skull så står det då i såna här små skor boy och girl, så att man då inte ska ta fel. Och det är klart, den där marknadsföringen att man måste ha tjejkläder eller killkläder, den är ju så galen, för att vi styr ju in då framförallt våra flickor. De ser ju ut som små kvinnor när de är 3. Med ljusa, fina kläder och glitterskor. Och det passar definitivt inte att vara en sandlåda med sådana kläder. Så jag tror att vi styrs ganska mycket. Sen finns det också goda exempel. Många av de här små tjomparna, de vill ju springa omkring i prinsesskläder och vara Frost. Och det är ju en stark kvinna. Men det är ju ändå någonstans ett kvinnoideal som nästan är ouppnåeligt i utseendet. Så att vi har kanske gått lite bakåt på vissa sätt, men framåt hoppas jag på många andra. Mm. Mikaela? Jag måste återgå till din fråga som ifall det har gått framåt. Absolut, jag delar inte åsikt med Agneta där att det snarare går bakåt. Det är klart att det går framåt. Så upplever jag det i alla fall när jag tittar på politiken. Vi har ju mer, om vi räknar faktiskt, det sitter ju fler kvinnor i riksdagen idag än vad det gjorde för x antal decennier sedan. Och så ser det ut lokalt också. Vi är fler kvinnor i det lokala politiska forumet än för bara ganska kort tid tillbaka. Så att på siffran går det åt rätt håll. Sen kvalitetsmässigt, vad som egentligen händer i det politiska forumet, hur vi behandlas och vad vi säger och vilka beslut vi tar, där är det ju inte helt säkert. Alltså kvalitetsmässigt så är det inte säkert att det kanske är bättre alla gånger. Det är nog lite olika. Men jag upplever som politiker att det definitivt har blivit bättre för den kvinnliga fägringen liksom i politiken. Sen, det kanske har att göra lite grann med person det här också. Person och inte kön. Vilka personer är det som hörs och syns och får publicitet och blir erkända? Det tror jag faktiskt att det handlar om karaktärsdrag snarare, om jag tittar på hur media behandlar politiker. Idag så handlar ju politik så mycket om produkten. Om vi tittar på partiledare till exempel, vad de säger är tyvärr inte alltid så viktigt, utan det är produkten som man säljer som är mer och mer intressant. Och det är ju ett jättestort demokratiproblem. När det kommer till frågan om att liksom kvinnor trycks till i den politiska debatten, då skulle jag säga att det handlar inte om att, jag tycker inte att det är kvinnorna som trycks ner. Jag tycker att den politiska debatten har blivit allmänt sämre under de senaste åren. Det intellektuella samtalet saknas. Vi har sämre jargong, vi har sämre ton och vi har sämre fakta. Inte jag förstås, jag är nästan fläckfri. Men allmänt så är den politiska debatten kvalitetsmässigt sämre idag. Jag hörde senast i morse faktiskt på P1 ett reportage om just det här, och jag håller med, och så upplever jag det som politiker själv också. Det är, jag håller på att säga ett fult ord, det är väldigt massa käbbel för att använda ett populärt ord. Och skitsnack och struntprat när vi egentligen borde prata om fakta och ideologi och åsikter. Och,
om jag skulle liksom så här dra till med siffror, så skulle jag säga att en tredjedel av det politiska samtalet i vårt lokala forum går till just det som egentligen är viktigt. Och resten, det är bara skit. Ja, och det är ju väldigt tragiskt ur ett demokratiperspektiv. Men bara för att följa upp lite utifrån det du sa tidigare om det här att vara en offentlig person och ändå liksom, ja, men få väldigt mycket skit. Jag tänker ju att sociala medier och hela den här snabba kommunikationen som vi idag har skapar ju en större utsatthet för människor och skapar också en väldigt mycket sämre jargong. Och jag tror också att det kan ha betydelse för att saker förstärks och kanske då försämras. Alltså där har ni lite olika åsikter. Men en tanke som jag har haft länge kring, liksom, ju mer ordnat någonting är, ju tydligare regler eller ramar som finns, till exempel för ett politiskt arbete eller för ett politiskt samtal, desto bättre brukar, vad ska man säga, marginaliserade grupper gynnas av det. Alltså om det nu är kvinnor eller man kommer från ett annat land eller man är ung, eller om vi ändå säger att det finns en norm som fortfarande är ganska vit man, medelålders, och i alla fall är gränser och ramar är satta utifrån den här figuren, och det lever kvar. Och där tror jag att det finns ibland någon idé om att, ja, men om vi löser upp allting så får alla komma till tals. Och jag tänker att det kanske behöver stramas upp. Mycket det ni har pekat på är ju att samtalet funkar inte. Folk snackar för mycket skit, män tar för stor plats, tycker flera utav er. Kan man adressera det här på något vis? Kan man formalisera för att liksom skapa ett bättre samtal för alla då, tänker jag, och en bättre demokrati, Mikaela? Det här är ju egentligen just ordet demokratiproblemet. För alla har vi rätt att tycka och känna och uttrycka oss i det politiska forumet. Och det är ju fantastiskt på många sätt, men det är ju en utmaning också. För vi upplever ju vad som är viktigt väldigt olika. Det här, alltså ledarskap är ju någonting som krävs inom politiken också, inom det politiska forumet. Sen vad det ledarskapet skulle innebära i form av att sätta gränser och strukturera upp det politiska samtalet, det vågar man inte på att uttala mig om, för det kommer förmäktiges ordförande råkar nämligen sitta i salen. Åtminstone gjorde han det en stund. Men det ledarskap. Och hur kan man utöva ledarskap i ett politiskt samtal utan att kränka demokratin? Det är ju någon som gärna får skriva en avhandling om. Det finns säkert en och annan skriven. Men ja, Kristina. Jag tänkte säga, alltså en sak som jag har funderat på. Nu utgår jag inte från det här, utan jag går tillbaka lite grann på någonting som du har sagt, Mikaela, om att det finns ju fler kvinnor i politiken. Och det kanske stämmer om man ser på ledande politiker och posterna som finns nu. Men jag tänker också, det finns ju ett spel som är bakom kulisserna. Och det är fruktansvärt stora avhopp. Och det tror jag att jag pratar allmänt för alla partier. Och det är oftast kvinnor som sitter på valsedlarna som inte, av olika anledningar, som inte vågas komma till varken nämnder eller kommunfullmäktige. Åtminstone det problemet har vi haft i Skellefteå, och det har varit av olika anledningar. Men jag ser ju att det är ett stort problem över hela landet av olika föreningar som jag har pratat med, både, och det kan vara både lokalt och regionalt, men man ser ju även på riks. Och det är ju en bild kanske som inte media lyfter upp, därför det händer mer bakom kulisserna. Men det är ju en allvarlig, vad ska jag säga, man förlorar väldigt mycket om man nu ska prata demokrati. Man förlorar väldigt mycket på det. Så det kan man fundera, vad beror det på? Sen tänker jag på naturligtvis att det finns ju olika orsaker till att människor beter sig som man beter sig. Inte minst mot sådana som jag som har en annan bakgrund. Och det kan vara okunskap, och det är någonting som vi måste lyfta. Och utbildning, jag ser inte det som en stor, större farhåga för min egen skull. Utan jag tänker, den människa känner inte mig. Hur kan jag göra för att
liksom visa hur jag egentligen är. På vilket sätt, vad ska jag göra, vad ska jag upplysa med. Så kunskap är någonting som man måste ju satsa väldigt, väldigt hårt på. Men det finns ju en annan aspekt, tänker jag, utifrån mig själv. Mina egna spöken. Det är inte bara fördomarna som jag bemöts av, utan det är även mina egna spöken, mina egna fördomar mot fördomarna, så att säga, som gör att man, och när jag säger jag, då är jag bara som en symbol, alltså jag människa med den bakgrunden, eller med det bagaget, jag vill inte säga bakgrund, som sätter faktiskt ibland antingen att det kommer fram en reptilhjärna om man är lite trött eller så, eller också att man utvecklar det på ett vettigt sätt eller drar sig helt tillbaka. Ja, men bättre att vara tyst, för det här kommer inte man inte att göra någonting åt. Men jag tycker återigen att man ska lyfta varje problem och man ska våga. Alltså, man är inte mer än människa. Jag är inte mer än människa. Jag gör mycket saker som är rätt. Jag gör många saker som är fel. Huvudsaken är att erkänna, liksom, att ta en annan väg och gå i mål. Liksom. Det är det som är grejen. Men här är vi för att diskutera ett mål, och det är feminismen, demokratin. Tack. Maria. Ja, men att det är många avhopp inom politiken, det tror jag kan också bero på att det är ju ett ganska svårt arbete nu. Jag tycker bara när jag började för 11 år sedan, då fick man hem ett kuvert i brevlådan. Och det var den lilla bibban som man skulle som läsa då inför ett möte. Och ja, när man hade läst det, då kunde man gå och känna sig att nu är jag förberedd. Det finns ju inte längre, utan nu ska man ju kunna nästan allt som händer i hela världen samtidigt på ett och samma möte och kunna dra slutsatser. Och dokumenten har blivit betydligt fler och betydligt längre med tekniken, på gott och ont faktiskt. Att man ska läsa in sig kanske på 1200 sidor inför ett möte. Och det får man ju göra på sin fritid då. Och att man ska jobba väldigt mycket ideellt. Det är ju nästan att jämföra med när hur det var för kvinnor förr i tiden. De har ju alltid arbetat, först för hushåll och nära kära och så. Men sen som en slags samhällstjänst, att man jobbade för fattiga och de som hade det sämre ställt. Och så småningom som anställda med lön. Men jag tror att vi är många fritidspolitiker, och det gäller ju både män och kvinnor givetvis då, som jobbar väldigt mycket obetalt. Så att det är väl en sak att fundera över, hur ska vi kunna ha politiken i framtiden och kunna ha en demokrati. Men en sak som jag har tänkt på nu inom när jag suttit i nämnder, jag har ju, mina barn är ju lite större, så jag har inte varit föräldraledig. Men det är en sån sak att när man blir föräldraledig, då kan man inte få en vikarie för det mötet, utan det är som en hel mandatperiod. Nu har ju vi fått in lite grann av det tack vare någon småtron. Men det går ändå inte riktigt att bli ersatt på ett möte och kunna företräda då sitt parti. Och det där är ju, det tycker jag är lite synd. Och det, oavsett om det är mannen eller kvinnan som är hemma med barnet, så borde man kunna känna att man inte ska ha dåligt samvete åt båda håll i det man gör. Antingen när man är hemma, då har man dåligt samvete för politiken, eller så är man på politiken och då har man dåligt samvete för sitt barn. Mm. Tack, Agneta. Jag funderar på en sak, just det här kring om det hade blivit bättre eller sämre. Men det finns en sak som har blivit mycket bättre, och jag tänker mig att det som var verkligheten för en politiker när jag kom in i kommunfullmäktige, det var att sammanträdena började 13:30 och kunde alltså dra ut till hur länge som helst. Och det värsta jag har varit med om, det är en budgetdebatt som slutade 1:30 på natten. Och det är ju inte läge att vara småbarnsförälder eller förälder överhuvudtaget, eller leva som ensamstående eller så. För att där var ju liksom allting riggat för män som inte tog något ansvar för något annat än sig själv, förhoppningsvis.
hoppas att de gjorde mer än så. Men ändå, första steget sen blev ju att tidigare lägga mötena för att försöka få mer utrymme för människor som hade till att hämta och lämna på förskola exempelvis, som hade ganska små barn och så. Och nu är vi ju inne i en tidsplanering, så vi har ju ändå kunnat formalisera det på det sättet att nu börjar vi 9 och vi slutar 17. Och det är så, vi slutar 17. För de flesta förskolorna i stan, de stänger någonstans runt där 17-18. Och det är ju rimligt. Och då möjliggör man ju för människor som är föräldrar av båda könen att kunna delta på ett annat sätt i sammanträdena. Men sen har vi ju också en annan problematik i det hela. Har du en arbetsgivare som bejakar att du är politiskt aktiv eller har du inte det? Och det kan ju vara ett väldigt problem. Många har ju vittnat om att det tas inte in vikarier för deras räkning när de är på sammanträden. Och då utsätts de för påtryckningar från sina arbetskamrater som tycker att de är svikare för de lämnar sina kompisar i sticket när de går på möten och så. För det ökar ju arbetsbelastningen för de som är kvar. Så att vi har ju väldigt mycket kvar att göra. Men jag tänker mig just utifrån perspektivet att formalisera det. Mm. Då har vi ju blivit mycket bättre. Men jag kan ändå känna att jag var en friare människa på 70-talet. Jag vet inte vad det kan bero på. Men jag tror att vi hade betydligt mer. Vi hade tagit fler steg framåt. Och nu känns det ibland som vi tar steg tillbaka igen. Mm. Felicia. Jag funderar på det Agneta säger och tänker, har vi blivit ett större hot? Mm. Liksom, tar vi för mycket plats och känner män att de håller på att förlora makten och därför kanske härskartekniker eller annat maktspråk utövas mer? Bara en fundering, ingen fakta. Men om jag får följa upp det, jag tänkte vi skulle börja här återknyta och gå mot avslutning. Men till MeToo-uppropet i maktens korridorer. Det var ju ändå, ja det är ju 3 år sedan nu då, ungefär. Det som jag tyckte hände med MeToo var ju att frågan om det som kvinnor utsätts för inom olika områden i samhället flyttades från kvinnors ansvar till mäns problem. Det var inte bara, men det fanns en sån förskjutning så att säga. Att det faktiskt inte bara är kvinnor som ska ta hand om de här problemen eller stiga fram eller skydda sig eller värja sig eller vad det nu kan vara. Utan att det här var ett samhällsproblem och ett demokratiproblem. Och då undrar jag liksom, landade den i kommunpolitiken? Fanns det ett samtal då när det här var hett så att säga i debatten? Eller var det någonting som gick liksom kommunpolitiken förbi? Kristina? Ja, jag kan prata för mig själv i alla fall. Jag är en av de 5 som har startat IK-godkänt för lärare. Och totalt chockat. Man tänkte inte ens på hur många berättelser har kommit från hela landet och även från det lilla Skellefteå. Helt otroligt. Tystnadsplikt har jag fortfarande. Men naturligtvis så har vi levt utan ord, utan namn och så vidare. Jag upplevde själv, alltså jag var eldologer, det här är verkligen någonting vi ska kämpa för. Så kan det inte vara. Det spelar ingen roll om det är män som är utsatta eller kvinnor. För mig, det ska inte finnas. Men nu var det MeToo som vi kämpade för. Och jag upplevde att i den här kommunen var totalt tyst. Alltså tyst som graven. Även på jobbet, även om man fick i en berättelse, man försökte lyfta samtalet. Eftersom jag var så engagerad, vi skrev ju debattartiklar och så vidare. Ingen ville. Jag upplevde som en tystnadskultur, åtminstone inom skolan. Jag pratade aldrig om händelser, utan bara som själva tanken med MeToo.
Folk ville inte prata om det. Folk undvek ju själva ämnet. Så upplever jag. Och så upplevde jag även inom politiken. Om man pratar alltså vanligt, alltså bland folket, hur snacket gick. Det var ju ungefär, ja, metoo, det är bara någon chef som har kommit och går. Det kommer, alltså hela havet stormar och så, eller en och bättre bild, storm i ett vattenglas, eller hur man brukar säga. Och det här kommer inte att bli någonting utav. Men det blev ju lite grann, det vet vi om. Det är jag glad för, och jag hoppas att vi inte helt glömmer det. För tanken är fruktansvärt viktig. Tack. Mikaela? Jag vågar inte säga om det var exakt i samband med MeToo. Men en del saker har ju blossat upp på den lokalpolitiska himlen kring den tiden. Och tyvärr, de saker som var viktigt på riktigt för då kvinnor i politiken, de har inte kommit i land. Till exempel så var det på tapeten att vi skulle kunna erbjuda politiker i fullmäktige alternativ barnomsorg under fullmäktiges sammanträde för att man skulle få det rent praktiskt att gå ihop med sin barnomsorg. Det blev halvdan lösning, så på sätt och vis gjorde inte det någon riktig skillnad. Det som däremot man tog sig an med hull och hår i vår lokalpolitik, det var att sitta och tidta hur lång tid kvinnor och män pratar i fullmäktige, vilket är total, det är bara symbolpolitik. Det gör ju ingen skillnad för någon på riktigt ifall man inte tar det vidare, vilket inte har tagits. Nu kan jag väl säga att det finns olika åsikter om just den saken i den här panelen, eftersom att den kom från Vänsterpartiet från början, om jag inte minns helt fel, att det skulle tidtas. Men så symbolpolitik fick vi säkert massor av i samband med MeToo i Skellefteå kommun. De viktiga strukturella frågorna, de är fortfarande under granskning och utredning. Agneta? Så lite kort bara apropå det Mikaela säger, att har man barnomsorgskostnader på sammanträdestid som inte täcker barnomsorgen, då kan man mot kvitto få ersättning för det. Så att det är ju löst i vårt arbetsreglemente. Sen kan man ju raljera över det här med talartider. Men det är ett viktigt sätt att sätta fingret på ojämlikheten i vem som får tala i rummet. Men jag tänker mig att just under MeToo så berättade jag i mitt parti och hörde mig för bland mina partikamrater om deras upplevelser. För att jag fick väldigt många dick pics ifrån en person som är politiskt aktiv i den här kommunen under en period. Och folk blev nog mest förfärade och ville veta vem det var. Och det var ju inte det som var intressant, utan det intressanta var ju liksom, är det fler än jag som är utsatt för detta? Vad är det man upplever? Vad är det för typ av upplevelser man har fått vara med om? Och hur ska vi göra? Nu vet jag att i regionen har man haft en utbildning nu om hot och våld. Och vi kanske också borde titta mer på det. För i samband med att det är val, då är Säpo intresserade av att vi har direkt kontakt med dem. För att liksom snabbt larma om det är något. Men det borde vara lika intressant att snabbt larma när kvinnor utsätts för olika typer av förtryck eller hot eller våld. Just för att de är kvinnor och politiskt aktiva. Så att där tycker jag att vi har väldigt mycket att göra. Maria? Ja, men jag tror ändå att vi har ett paradigmskifte här i och med MeToo, att vi har en tid före och en tid efter. Och kanske framförallt så är det män i den lite äldre generationen som har fått tänka till att det här är inte okej. Och att man inom både inom partierna eller inom olika nämnder ganska tydligt som uttrycker att det är inte okej. Och att kanske, ja, det kommer upp till ytan mera. Och man ser ju även inom media att politiker faktiskt avsätts på grund av det här numera. Så jag tror absolut att det har haft betydelse. Felicia, tänker du? Jag kan väl inte komma på något specifikt som vi har gjort i just Skellefteå kommun efter MeToo så. Men däremot så tänker jag att nu har vi också till exempel, kommunen har ju den här visselblåsarfunktionen. Det är kanske ett lättare sätt att skicka in. Man kanske inte vill outa sig själv. Man är ju anonym när man skickar in till den.
Men sen själv, liksom, om jag går till mig själv, så tycker jag inte att jag upplever att jag blir sexuellt trakasserad eller har blivit sexuellt trakasserad eller att jag har blivit förminskad för att jag är kvinna. Alltså i min roll som ordförande eller i mitt uppdrag. Sen liksom privat och saker som har hänt. Det har ju hänt. Men jag tänkte som Agneta säger, att när man blir utsatt eller när man tänker att man kanske har blivit det, man kanske inte vet, att dryfta det med någon. Mm. Det tror jag är viktigt. För det har inte jag gjort i mina ungdomsdagar. Det är ju flera liksom övergrepp som jag absolut hade kunnat anmäla. Men inte gjort. Men kanske om jag hade bollat med någon. Så det skulle nog jag göra om jag fick någonting som du har fått, till exempel dick pics eller så. Sen har jag själv privat valt att inte vara så aktiv i sociala medier. Jag syns ju på partiets Facebook och Instagram och sådana kanaler. Med mina egna privata Instagram och Facebook, de är privata. Mm. Och det är för att jag har inte tid, energi eller ork just nu. Någon gång kanske jag kommer orka med det. För att jag förstår ju att där kommer jag få hat, kanske hot. Kristina? Mm. Mm. Ja, jag önskar att det blir en uppföljning på MeToo på riktigt. Själv har jag inte upplevt att det har hänt någonting av den nivån i den politiska arenan här i Skellefteå. Det har jag aldrig hört och jag hoppas att jag kommer aldrig att höra heller. Men det som är viktigt, det är inte att det har inte hänt mig eller dig. Utan det som är viktigt är om det har hänt någon, att denna någon vågar att ta upp det utan att skämmas eller känna såna här skamkänslor, skam eller skuld för någonting. Utan våga prata om det, lyfta det i det lilla som det stora. Att man har ju förtroende för varandra. Och även i olika forum som vi träffas, vi politiker emellan. Att det ska vara okej. Det tycker jag att det är ett stort, stort steg för demokrati. Och det är förebyggande och det inger trygghet. Tack. Mm, tack. Nu är det så att vi har en liten men initierad publik på några personer. Nu finns det möjlighet om det är någon som vill ställa en fråga eller göra en kommentar. Så får man det nu. Men man behöver inte. Så vänta. Men när man har varit på Zoom så lär man sig vänta nästan lite längre. Men det var ingen. Ja, Otiliana. Kör. Ja. Dominerad. Var det liksom, fanns det en oro där eller var det någonting som ni upptäckt senare? Ja. När jag valde att gå med i partiet så hade jag nog ingen oro så. Däremot så fick jag ju barn när jag var ledamot i gymnasienämnden och i gymnasienämndens arbetsutskott. Och jag tror att det var ungefär 3 veckor efter att mitt barn hade fötts så skulle vi ha ett arbetsutskott. Och de ringde och de mejlade, ska du verkligen komma? Ska du verkligen komma? Ja, men jag har ju meddelat att jag ska komma, jag förstår inte. Och jag kände mig ju nästan, vill de inte ha mig där? Sen kom jag dit, jag hade ju inte med mig mitt barn, han har ju en pappa som kunde ta hand om han. Under de lilla få timmarna jag var borta. Och jag fick en kram och förklarade, eller de eller han i det här fallet förklarade att jag förstår inte att du är här. Alltså det är liksom, det är gammalt tankesätt för mig. Att jag tycker att det är helt otroligt att du är här 3 veckor efter att du har fött barn. Så. Mm. Så att, men då fanns det som en oro i att är jag inte välkommen som kvinna, som nyförlös, som alltså så. Men när jag gick in i politiken, nej, det har jag nog aldrig haft någon oro. Nej. Någon annan? Kristina?
Jag måste säga att jag var väldigt, väldigt orolig. Det var jag. Jag blev ju vald som gruppledare och det var någonting väldigt nytt och väldigt, väldigt stort. Och jag ramlade bara igen. Och så det är väldigt, väldigt dåligt uttryck av mig. Men jag försökte bara använda en metafor. Men jag var orolig mest. Ja, men kommer jag att klara det? Och det ställde jag frågorna till gruppen också. Och särskilt som första kvinnliga gruppledare och så med den bakgrunden. Och det är säkert mer spöken som jag, alltså mina egna spöken som ställde till. Men jag var väldigt, väldigt nervös och väldigt orolig. Kommer jag att klara det här? Och jag kan erkänna att jag är till och från även nu lite liten och särskilt att införa sig med alla erfarna och oavsett om det är kvinnor eller män. Men ja, jag känner fortfarande den här lilla nervositeten. Tack. Tack. Jag tänkte att vi skulle avsluta den här panelen nu med att ni ska få säga någonting lite annat. Nämligen, och inte bry er om så mycket om kön och politik. Utan när ni nu träffar ungdomar på en gymnasieskola imorgon, säger vi. Och så ska ni förklara varför ni är politiker. Varför ska de bli politiker? Vad är det som driver er? Varför står ni här? Och varför tar ni de här uppdragen? Vad brinner ni för som politiker? Agneta, vad skulle du säga? Jag tror jag har sagt det vid flera tillfällen. Just när jag träffat gymnasieelever till exempel. Att för mig blev det ju så att sitta hemma i soffan och bli irriterad över nyheter om beslut eller satsningar eller nedskärningar eller så, som inte passade mina åsikter. Det gav mig ju insikten att om jag vill förändra någonting måste jag gå med i ett parti och det är där man kan förändra. Så viljan att förändra och möjligheten att påverka sin framtid, den är fantastisk om du går med i ett politiskt parti. Och det var precis det jag gjorde. Och den känsla som jag har fått av all den kunskap som det har gett mig, alla människor jag har mött, alla åsikter jag har stött på och liksom situationer jag har fått uppleva, det har ju berikat mig otroligt mycket och också påverkat min möjlighet att vara politiskt aktiv. För man utvecklas hela tiden. När man är ung tror man att allt är enkelt. Men ju äldre man blir, desto svårare blir allting. Nej, men alltså just det här att man blir mer ödmjuk, mer fördragsam med alla möjliga varianter som finns. Alla sidor som måste kunna belysas. Men vikten av att just demokratin fungerar så. Det är långsamt. Det är inte snabba förändringar, för människor måste kunna få komma till tals och säga det de tycker. Det är ju alldeles fantastiskt, för i en gymnasieklass sitter det 30 människor med massor av åsikter. Så att det är ju bara underbart. Kan man fånga upp det så är det ju ljuvligt. Tack. Tack. Felicia? Ja, alltså det blir lite tråkigt, för jag tänker på samma sätt som Agneta. Jag tänker att min son, han går ju då på en förskola som han har en liten, det är en jätteliten lekplats precis bredvid den här förskolan som de brukar få springa till. Och så när jag hämtar han i tisdags, jag är ju ensamstående och så är han och sin pappa varannan vecka. Så hämtar han i tisdags och vi kommer hem och så säger han, vet du mamma, de ska ju ta bort den här lekplatsen. Jag sa, jo jag läste ju det i tidningen. Ja, det blir ju inte bra mamma. Sa jag, men vet du vad? Om du vill så kan jag hjälpa dig och så kan vi skriva ett brev till beslutsfattarna. För att även om han är 5 så tänker jag att det handlar om liksom, det lönar sig inte att vi sitter här hemma och tänker att det är tråkigt att de ska ta bort den här lekplatsen. Utan vi skriver ett brev och så kan vi skicka det till samhällsbyggnadsnämnden. Så kan de få ta del av det brevet från en 5-åring. Nu har han inte sagt än om han vill det eller inte. Men det är väl lite det också, om jag skulle då stå och prata om gymnasieelever. Att det lönar sig inte att sitta hemma och bara tycka och tänka. Utan
nu är ju min son för liten för att gå med i ett parti, och det skulle jag ju säga om han var äldre. Så det skulle jag vilja säga till gymnasieelever, för de har ju möjligheten att gå med i ett politiskt parti. Vill man inte det kan man ju engagera sig på andra sätt. Sen kan det ju vara trögt. Och det får man ju som bereda sig på. Men sen när man väl får igenom den där förändringen, det är ju en fantastisk känsla. Mm, tack. Maria. Ja, men jag tänker att jag skulle nog säga till de här ungdomarna att vill de förändras så gå med i ett parti och ta chansen. För att det är ju på så sätt också man har möjlighet att lära sig så mycket. Jag är ju en nyfiken person och jag tycker att det har ändå berikat mitt liv väldigt mycket genom att få mycket information om vad som händer och vad som kan hända och vad som kommer hända och den tekniska utvecklingen som vi har. Så att det är klart att det ger mig någonting också, men jag tror ju också att jag kan ge samhället någonting genom att jag bidrar. Så att den tycker jag också är viktig att man tänker det. Och ställer inte jag upp, då går ju den här platsen till någon annan. Och det vet vi inte riktigt vem den är heller. Vars det tar vägen om inte vi finns här. Vem tar det då? Så tänker jag. Att både att kunna påverka, men att det är viktiga frågor. Mm, tack. Mikaela. Jag skulle säga så här. Vill du ha någonting gjort, då får du göra det själv. Du är din egen lyckas smed. Det är kul att bestämma. Och politik i allmänhet är jättekul. Kristina. Mm. Ja, tack. Det var många fina ord här, och framförallt om barn. Och det är klart att det är inte bara kul att få vara med och bestämma. Det är kul att se att det händer saker också. Skriva ner sina idéer, samla andras idéer. Och se till att det blir verklighet, att det blir handlingskraftig verklighet av det. Och det händer en förändring. Oavsett om det är, som sagt, i en liten skala eller i en stor skala. Jag hoppas att vi alla är så bra förebilder som möjligt. Jag tänker återkoppla till min dotter när hon var liten. Vi hade ju långa samtal om både demokrati och många, många existentiella frågor och så vidare. Men en fråga som kom ständigt på tapeten, det var ju: vad ska jag bli när jag blir stor? Och det var allt mellan, och jag tyckte det var så härligt att ha de drömmarna. Allt brandman någon dag, eller ballerina någon annan dag. Men efter många, många moment och funderingar så kom hon en dag till mig. Hon var kanske tre, fyra år, och så sa hon: mamma, jag vet vad jag ska bli när jag blir stor. Inte politiker, om det är det ni tror. Och jag bara: ja, vad ska du bli då? Och så sa hon så här: jag ska bli en klok människa. Det tycker jag att det är jättebra, bra tanke. Och framförallt så det är det som vi behöver. Klokhet. Mer av det i det här politiska landskapet. Tack. Tack. Och då vill jag bara avsluta med, som en medborgare till er politiker, och tacka er för att ni är politiker. Jag tycker politiker får alldeles för lite tack. Jag vet att alla politiker gör ett fantastiskt bra jobb. Sen så har vi uppmärksammat en mängd problem här idag. Men det förtar ju inte den otroligt stora arbetsinsats som de flesta politiker gör. Och utan politiker, ingen demokrati i den, liksom på det sätt som vi känner den. Så att från oss här till er, stort tack för att ni kom till den här panelen, och stort tack för att ni är förtroendevalda, för det behöver vi. Tack ska ni ha. Bravo, bravo.